Ja, men riktigt tung investmentlirare. Som har en jävligt skön fetisch. Älskar bridge. Bridge, ja? VM i Cannes. Han kan inte åka. Då visar sig att på hans jobb så jobbar en jävla pappersvändare, du vet, en skön lirare, Lasse från Gnesta, va? Såna lirare, du vet, som kallar skymfen för så här Bromma vatten, en riktig skön. Så de börjar surra, va? Kommer in på bridge. Då visar sig att Lasse från Gnesta också en jävla bridge-spelare. Så han tänker, fan, kan inte du åka istället? Så han skickar ner Lasse från Gnesta till Cannes för att spela bridge med, liksom. Så Lasse från Gnesta sitter där och spelar. Helt plötsligt känner att han måste pissa. Så han går iväg till urinaren. Och vem står där? Om inte Bill fucking Gates. Säkert. True story. True story. Bill Gates står i urinaren precis bredvid honom och pissar. Han tänker, fan, jag måste ju bara snacka med honom. Det är ändå Bill Gates, liksom. Så han går ju fram till Bill. Hello, Bill. Du vet, Lasse från Gnesta. I'm Lasse. Can you come up to my table? 10 minuter senare sitter de vid bordet. Vem kommer fram? Bill Gates. Ställer sig 2 meter från bordet. Hello, Lasse. Var på Lasse. Tittar på korten. Tittar upp på Bill. Och säger, fuck off, Bill.